Conny, ska du ha lunch eller? Grymt, jag kan tänka mig klippa en burgare. Är du sugen på det eller? Ännu grymmare. Jag kan tänka mig en dubbel med kanske lite... Ost. Vad sa du? Ost. Ost, ja precis. Och kanske lite pompa. Eller lite... Dipp. Va? Dipp. Dipp, vad är det med dig? Pannläkaren. Pannläkaren. Tandläkaren. Tandläkaren, tungt har du dragit ut en... Pan. Det blir inga burgare för dig, då får du ta... Soppa. Soppa, ja. Ja, jag hämtar vinen. Nej. Jag tror bedövningen... Den börjar släppa nu, tror jag. Okej. Så jag kan nog ta en cheese ändå. Cheese, hej! Ja. Tomatsoppa, jag bjuder på en tomatsoppa. Ärtsoppa. Minestronesoppa.